Du tror at krig ikke angår deg? Det trodde jeg også. Mine damer og herrer, ta vel imot Sonja Wigert! Pågår det denne krig? Tyskarna kartlägger den svenska kusten för att kunna ta reda på hur de ska kunna invadera oss också. Istället endte jag upp med en roll jag aldrig hade trodde jag skulle spela. Sonja Wigert. Populär, folkkär i Norge efter flera roller på film och teater. Your singing was amazing tonight. Hennes status, hennes kontakter, inte minst hennes talang gör Sonja Wigert unik i mina ögon. Jag kommer från den svenska militären. Svenska militären? Ja, jag har verkligen en talang att kunna vara någon annan än en själv. Sverige behöver det. Jag vill ta tråd. Vad är det jag ska göra? Josef Terboff, underskatta honom inte. Han verkar charmerande och till och med mänsklig. Men glöm inte att du har att göra med en person som drivs av sin nazistiska ideologi. Lounge into here. Ich bin ja freilich beim letzten Mal keine Gelegenheit dazu hatte. Wie eine kleine Spione. Jag tror jag kan få honom att lita på mig. Don't tell anyone about this. Man vill ge vilken sida du står på. Vi har anledning att tro att en i våra egna led inte är helt lojal. Hitta läckan. Varför inte använda er ungerska älskare? Was weiß denn eine Schauspielerin schon vom Krieg? Ich bin auf ihrer Seite. Sie müssen meine Worte glauben.